Monday, det är en ny vecka. Väg och läxa bort från Paris. Jag har haft sånt jäkla flow med mitt thriftande på sistone. Jag har två nya jackor som jag ska visa. Även dessa byxorna är ju faktiskt thriftade. Här är den första jackan. Hur cool? Det allra sjukaste är att den här jackan kostade 4 euro. Och sen så har jag en lila klingjacka. Alltså jag älskar den. Jag tror jag ska ha denna idag. Jag kör faktiskt vita sneakers idag. Jag har haft Uggs typ varje dag. Sen köpte min Uggs. Nu ska jag ha ett jobbet. Jag har köpt stora plastpåsar för att ska jag fota och filma lite BTS men på alla hjärtans dag. Så ska vi ha typ a party här på Predilection och vi ska ha typ DJ och allting. Så skit lite här men vi ska ha det i alla fall. Så hon har satt upp en sån här wallpaper som de har gjort, alltså den är jättecool. Det är liksom en collab mellan olika saker. Ni ser Predilections logga och sen Charm School. Så jag ska ta ner alla kläder. Ska ha liksom en särskild kollektion här. Och sen ska det ända upp vara kläder. Så jag ska klippa tagsen. Det sitter såna här Metro Ticket tags på alla grejer. Jag ska ta av alla dem. Lägga alla kläder i svarta sopsäckar. Och så ska vi ordna inför tisdag. Så många som håller på att gå in i butiken när det är stängt på måndag. Så jag ska sätta en liten lapp också. Close. Jag ska sätta den vid handtaget. Okej, okay, let's go. Alltså jag vill ha de här glasögonen resten. De är så jäkla snygga. Update från framtida Lisa. Jag fick faktiskt de här glasögonen av min chef som tack för hjälpen, så nu har jag dem. Designern för den här på pappa, hon hade gjort en jättestor typ poster i tyg, som man kallar det här. Men vi satt upp den längs hela väggen och det gjorde verkligen så mycket för att det var typ det som gjorde att verkligen kändes som en pappa. På Alla Hjärtans dag var jag och Joel på Café Crème och vi hade en liten Valentine's brunch. För att på kvällen så hade jag ju det här eventet med jobbet som jag jättegärna ville gå på. Men alltså det var så gott här, det ligger i Marais och definitivt typ som ner på is. Filmade inte så mycket på brunchen för jag ville bara vara närvarande med Joel. Så mysig brunch, vi var på Café Crème. Det är tisdag men jag har ingen production idag för att vi har pop-upen denna veckan. Så jag ska ju gå på eventet ikväll och jag jobbade ju typ hela dagen och kvällen igår. Så att jag ska inte jobba idag. Nu ska jag göra mina naglar. De är whack, mina naglar. Jag körde jätteenkelt, bara rosa gjorde det här på Präna. Hon var jättegentle, alltså det var jättenice för vissa gör verkligen så aggressivt. Jag lyssnar på det här Deskava-avsnittet där Elsa och Sandra läser sina gamla dagböcker. Alltså jag har själv skrivit dagbok sen jag var, alltså jag tror jag började när jag var typ 5-6, precis som dem faktiskt. Och sen skriver fortfarande, så att jag har typ dagbok också från alla tiden. Men det är verkligen sjukt hur man har typ skrivit samma saker i sin dagbok och ja, sen skriver man ju egna saker som ingen annan har skrivit säkert. Men på hur vissa upplevelser är så delade. Nu ska jag faktiskt gå i Bella Hadids favorit second hand butik. Den heter Chez Snow Bunny och tydligen handlar hon alltid där när hon är i Paris. Men om det är öppet, ska jag öppna nu? Men 5 people maximum. Den låg typ bredvid där jag gjorde naglarna och det var skitcoola grejer, men alltså det var inte billigt. Det var väldigt dyr second hand, så det var ja, typ minst 1000 kronor för typ allt. Så jag köpte ingenting såklart. Jag och Joel har snackat om att vi ska köpa en brödrost jättelänge. Och nu hittade jag en brödrost för 16 euro. Jag steker ganska ofta bröd i stekjärnet och det funkar, men jag blir så jäkla trött på det. Jag vill också kunna, man äter inte alltid upp en hel sån här
limpa, utan man kanske vill ha det i frysen och så man kan ta fram det och rosta. Jag är skitnöjd att vi har en brödrost. Jag ska faktiskt göra en liten macka. Kan jag äta ett litet mellis, för jag vill prova brödrost. Alltså jag har alltid trott att det här är minuter, men det stod på den att den har 6 levels of toasting, alltså att det är vilken nivå. Men vad är liksom en sexa? Det kan vara olika. Ola köpte några spökchips. Blir han arg om jag slänger dem? Jag ställer dem här upp. Men hur perfekta. Ja, vad skönt. Och de blir så mjuka på ett sätt när man steker dem. Att de får typ, åh nej, ska jag lägga mig nu? Här ligger jag och kollar Super Bowl commercials. Eller vad heter det? Super Bowl halftime performances. Det grymaste stökiga sängen. Med små tå. Separerade. Och nu fick jag värsta jävulen på Prada situationen. Ska jag ha ett event ikväll på Predilection. Nu fick jag värsta meddelandet. Bara kan du komma och hämta en sångerska. Gå och åka med henne i taxi till Pigalle. Hämta mikrofoner och amplifier. Om du kan göra det nu, jag hade blivit så glad. Alltså, så jag måste mega snabbt torka mitt nagellack. Och så måste jag kasta mig till Predilection. Och ta nog inte med kameran, så jag känner mig lite stressad. Jag smygfilmade lite ändå med telefonen. Men här sitter jag i taxin med en koreansk sångerska. Och hon var jättetrevlig, men hon pratade tyvärr ingen engelska eller franska. Så det var ganska svårt att hjälpa henne, för att hon behövde alltså utrustning till sitt gig på kvällen. Och då behövde vi åka till en jätte, ja, speciell musikbutik i Pigalle. Och det var jättemycket trafik, det tog typ 40 minuter att komma dit. Och när vi väl kom dit så, jag kan ingenting om musik för det första, alltså musikutrustning. Och hon kunde liksom inte förklara vad hon behövde ha. Så vi fick en massa hjälp av den här musikkillen och bara gjorde vårt bästa för att lösa det här. Och sen till slut så löste det sig och vi åkte tillbaka till festen och försökte hinna sätta upp all utrustning innan det var dags. Yeah.